presenteras av Hydro Energy, Löfbergs Lila och Onsala Korv. Välkomna till Höghedens motorstadion utanför Älvsbyn i Norrbotten. Det här är en riktigt klassisk rallycrossbana där 11 SMD-tävlingar tidigare har avgjorts. Nu har vi kommit fram till den fjärde av årets fem och nu börjar det dra ihop sig ordentligt i tabellerna, Sören. Ja, i division 1 är det väldigt tuff och det är ju Järnberg, det är Hansen och Kristoffersson som behöver ha poäng här, va? Utan det så blir det problem. I division 2 är det ju Oppland och Stig Olof som krigar våldsamt här och Stig Olof måste ha till en fullträff för att det ska gå bra. I supernationella har Lasse Larsson redan tagit ett grepp hem och blir han bara fyra här idag så grejer han nästan tecknet. Det här är en av SM-seriens snabbaste banor med hastigheter på över 160 km i timmen. Det är dessutom mycket asfalt och det här gynnar de motorstarkare fordonen. Ja, det finns en sväng före målet här som går väldigt tungt och det gynnar de motorstarka fordon. Men det är lite, ett lite varningens tecken för att i svängen efter målet finns det en grussväng och den är väldigt svår så det kan det bli problem. Tommy Kristoffersson kör och Sören Nilsson berättar lite närmare om hur banan ser ut. Den kommer här. Starten går upp för en backe, ner emot en höglätt högersväng på grus, ut emot kanten, ner emot en backe, upp höger, eller rätt spår, in emot höger, spår höger över ett krön som lyfter lite grann, ner emot en asfaltsväng, en höger som nyper, mycket svår, ut för backen, på asfalten på grus igen, upp lite vänster, försök komma höjd på svängen, luta lite emot, mot posteringen till vänster kant på banan, försöker komma in i en höger, mycket svår, på linjekant och ute på grus igen. Trean, fyran, höger växel, vidare svag vänster, ut emot en asfaltutförslöpa, ner mot en backe, mycket bra fäste där. In i första högern som egentligen är två svänger tillsammans, lång sväng, gör nästa höger, så kommer upp i backen, vänster, mycket hög hastighet och där bara accelerar, fyran, femman, åker i mål. Och så där går det till att ta sig ett varv runt Höghedenbanan. I kvalen körs tre varv per hit. Vi ska titta på några sekvenser från förmiddagens kvalhit. Vi börjar i klass supernationell. Och den klassen har hittills dominerats totalt av startkanonen i blå Volvo, Lasse Larsson. Vi ser hur han pumpar på gasen och gör sig beredd på ettans växel. I snart går starten. Han är helt beredd. Han hänger lite på koppling. Det är väl iväg. Ettans växel. Varvstoppet slår till. Tvåan varvstopp slår till. En ny växel kommer snart. Trean full fart. Och samtliga konkurrenter blir akterseglade direkt. Ingmar Björn närmast som får Larssons däcksprut. Vi ser hur Larsson drar ifrån lite grann här och han flyger lite lätt över krönt, men Björn är med bra in i svängen. Larsson har vunnit samtliga starter som han har ställt upp i hittills i år och är ju outstanding i klassen. Totalt outstanding, ja. En annan som fått upp bra fart på sin bil i klass supernationell är Magnus Krokström i sin BMW. Han går som en raket, den där jävla bilen. Nu flyter jag ut här. Jävlar. Han har mycket motor i den här bilen. Det är en sexcylindrig motor med 32 ventiler och på 340 hästkrafter i den lätta bilen. Tvåan är du, och så lite lagom. Ja, och så ja! Trean, fyran, ja! Magnus Krokström körde bra hela dagen och direkt kvalificerade sig till A-final. Ett annat mycket intressant hit var det här. Det är alltså Stark och Kron där som kolliderar lite grann och han trycks in i staketet här. Mikael Stark i den röda Volvon tog sig vinnande ur den situationen före Tony Kron i gul och röd Volvo. Men Kron, han kan köra. Han kan köra och han finner alla luckor överallt i alla lägen. Och här ser vi helt plötsligt att han finner en lucka och han ligger på hårt här och försöker ta på utersidan och det kan bli tufft. Här åker vi tillsammans med Mikael Stark och fick se Kron passera. Kron har ju kört bra hela dagen. Vi går vidare till division 2 och tittar på ett kvalhit mellan Eivind Oppland, Peter Hallén, Mats Jonsson och Dan Rallykalle Andersson. Mats Jonsson gör en bra start här och vi har även Oppland är med. Det blir tufft in i första svängen här, Mats Jonsson. Oppland går om, får sen smäll. Mats Jonsson glider in på insidan och Oppland glider ut. Mats Jonsson i den vita bilen längst fram. Även Hallén går om här på insidan och även Rallykalle går om Hallén och går även om Oppland. Oppland sist, men så glider Hallén för långt ut till vänster. Men plötsligt är Oppland trea och Hallén fyra.
Vi lämnar division 2 och tittar på Mikael Järnberg i division 1. Han reder ut begreppen när det gäller däck i den klassen. Detta är ju rallycrossvikt som vi kallar det, och det är ju detta däcket som jag kör på mest. Det är mesta delen utav när det är snabba och törra banor då, va? Och sen när vi är sämre väglag, regnar mycket och banor är väldigt gojiga och löst grus, då går vi över och kör på ett mer mönster på däcket då, för han inte ska vattenplana så lätt då, va? Och sen när det blir riktigt eländigt på banan och väldigt mycket goja och lera, då går vi på ett rent, som vi säger, rallydäck då, som används i rally-VM och sånt då. Men då tappar vi väldigt mycket köregenskaper på asfalt, men vi tjänar desto mer på gruspartierna då, va? Och då lönar det sig med sådana däck. Och grejen med däck, att vi kan köra med sådana här slicks som vi kallar det, med så lite mönster, fast det är grusbanor, att gummiblandningen är väldigt mjuk, så att man tar en skruvmejsel så är det väldigt, vi värmer upp däcket till 70-80 grader, och det gör ju det att vi har ett väldigt bra fäste även på gruspartierna då. Vad är det för däck som gäller idag? Jag hoppas det är mina däck som gäller. Mikael Järnberg gjorde i alla fall bra start. Det här ska vi titta på ett utav hiten i division 1. Det är mycket jämn start mellan Per och Järnberg och Tommy Kristoffersson. Det går in i svängen. Det blir väldigt trångt här. Alla vill vara in på en gång. Helt plötsligt så kommer den ut och Järnberg smiter en fint på innersidan. Det går ifrån. När Per Eklund och Tommy Kristoffersson försvinner ut så gör Mikael Järnberg en mycket snygg manöver. Se så elegant han glider förbi. En som hade det lite motigare var Lasse Sällström. Det är något fel på bilen! Ja, orsaken till det var ju en krånglande styrväxel, en krånglande roll. Det är mycket tester när det gäller däck i den här klassen. En expert från England hjälper Kenneth Hansen att utveckla en ny typ av däck. Omkring detta var han mycket hemlighetsfull. Obviously I can't tell you too much about the tire. It's still sort of new, we're developing it. But we have changed for the first time from a crossfly to a radial. We are hoping to see quite a big improvement in performance of the tyre, especially under the braking and acceleration. But the problem we've got to overcome is the stability of a radial tyre still. In areas like this where you're going from tarmac to sort of loose conditions, we find the bouncing of the car is very unsettling for a radial tyre. And this is what we have to work on at the moment with suspension settings on Kenny's car. Finaldags i klass Supernationell där vi kör med tvåhjulsdrift. Det är ingen turbo, det är fri trimning och drygt 300 hästkrafter. Klassens fem bästa tider direkt kvalificerar sig för A-final. Sen kan man ta sig dit via seger i B-finalen också. Det gjorde Tony Kron idag som vann för Alf Öberg, Per Anders Johansson, Håkan Andersson, Lars Lilja och Fredrik Enholm. Och i den här B-finalen så var det just den här sekvensen som blev avgörande. Tony Kron i Volvo 240 tar sig förbi Alf Öberg på ett spektakulärt sätt. Mycket fint kört. Han hittar en liten lucka här och går upp på två hjul och tar stöd mot Öberg här. Som Alf också kört bra hela dagen, så det är fantastiskt bra gjort. Tony Kron alltså klar för A-final i klass Supernationell. Tillsammans med dessa övriga fem förare. Jan-Erik Ydrefalk, Ingemar Björn, Lars Larsson, Magnus Krogström, Jens Lundqvist och så då Tony Kron. Ingemar Björn är en av favoriterna i den här klassen. Tony Kron, startspår nummer 6. Jämte sig har han Jens Lundqvist i BMW. Startkanonen Lasse Larsson i den blåa Volvon. Ingemar Björn, Vännäsföraren i nästa Volvo. Sen kommer Jan-Erik Ydrefalk och i startspår nummer 1, Magnus Krogström. Jag går snart 30 sekunder skylten. Hur är läget nu precis före start? Långt över 200 i puls. Varmt och het. Fokus på lampan. 340 hästar du släpper iväg. Vilken startvagn har du? 4,5. Och dragläge. Nu tänds snart rödlyset. Nu jävlar. Mycket jämn start i den här klassen, men det är Lasse Larsson som rycker från start. Och Ydrefalk gör också en kanonstart med i täten. Nu försöker jag ta mig in på innen. Skita till den nu, gubbar. Nej. Jag klarar sig igenom allihop. Det är Ydrefalk femma, jag sexa. Kom igen nu, gubbar. Nu stängde han dörren. Lasse Larsson tog alltså ledningen före Jens Lundqvist. Tony Kron på en tredje plats. Vilken start igen av Lasse? Mycket bra gjort av Lasse. Han är ju fantastisk start. Men jag tycker inte att han var mycket bra med i starten. Han hade lite otur och hamnade först på en femte plats. Krogström ju sist på sjätte plats. BMW Lundqvist redan uppe på andra plats. Ja, han åker mycket bra med BMW där. Och jag tror att han kan vara med och kriga om segern här. För att han har ju en stark bil. Och det, den här svåra uppförsbacken är som han kanske kan ta Lasse i. Den kommer just nu då. Vi följer Krogström upp för den backen och han har också bra kraft under huven. Han jagar Ydrefalken i en gula Volvo 360 på femte plats.
Men det är Lasse Larsson i ledningen för Jens Lundqvist, Tony Kron, Ingmar Björn, Jan-Erik Ydre Falk och så Krokström som försöker attackera. Krokström ligger på hela tiden här och försöker hitta ett bra spör och Ydre Falk flyter ut lite. Nu är han med och försöker hitta det där, men det går inte riktigt fram. Ganska brett kört utom Larsson där. Larsson har tappat lite, men det är full klubbning. En ordentlig smäll mellan Ingmar Björn och Tony Kron och här är Ydre Falk på. Och Björn också. Oj, oj, oj. Det ser inte bra. Oj, oj, oj. Det är en ytterligare smäll. Det kommer inte att gå bra. Ja, vilken action. Tony Kron tog sig förbi Ydre Falk, men visst är det Björn som jag. Björn lyckas hålla undan för Tony Kron. Vi ser också här att Ydre Falk har lite problem med styrningen. Det är vissa saker som hänger på hans bil. Och Krogsund visar också medfaren ut här. Han var inne och daskade till ordentligt i den där situationen vi tittade på tidigare. Det har blivit en ordentlig lucka mellan tre olika par. Först är det Lasse Larsson och Jens Lundqvist. Här kommer Krokström, det sista paret då, attackerar Jan-Erik Ydre Falk och går faktiskt om. Det måste ha hänt någonting där med Ydre Falk. Krokström tog sig förbi väldigt enkelt. Ja, det är någonting med styrningen som krånglar till sig där, så han har verkligen inte hålla bilen på vägen. Ordentlig fight mellan Björn och Kron framför Krokström. Det är de han har satt jakt efter just nu. Och Kron har verkligen bra hela dagen. Kron som kör i två bilar som är relativt lika. De kommer i bild här, ska vi gissa. En ordentlig lucka alltså mellan tvåan och fyran. Här har vi ettan och tvåan. Det är Larsson och Jens Lundqvist. Volvo mot BMW. Och ska Larsson få stryket och Lundqvist, för han hänger på verkligen bra med sin BMW. Och BMW går bra. Han försöker hitta luckor på Lasse, men då han får lite grann igen. Och det är tydligen olika på grusparti och asfaltparti. Var går Volvon bäst? På gruset och vi ser BMW gå väldigt bra på asfalt, men den här stöter hela tiden. Det fick han visserligen felbär, så Lasse har chansen att glida ifrån på grus igen. Lasse går väldigt snålt in i den asfaltkurvan, inga uppställ. Nej, Lasse har ju haft den körstilen hela tiden, att han är väldigt snålkörd, men han har åkt lite yver idag tycker jag, för att han har varit hårt uppvaktad hela dagen. Där har han i och för sig marginaler att köra lite yvigt på. Lundqvist har släppt en liten lucka nu upp till Larsson. Ja, här har ju Lasse en betryggande ledning, men det kan ju hända tekniska problem. Han kan ju åka av vägen. Det är ju ingenting garanterat för man ser målsnöret. För han går upp mot mållinjen och kör över den där. Före Jens Lundqvist på en andra plats. Ingmar Björn blir trea. Tony Kron fyra och Magnus Krokström kör i mål som femte ekipage. För Lasse Larsson gick det vägen igen. Ja, det gjorde det till slut, men vi har inte kämpat hela dagen för jag har inte fått till några riktigt kanontider, så jag har läggat den ner i femte, runt femte plats och harvat hela tiden. Men nu i finalen tänkte jag få ställa mig till höger och de andra två vasse, så har jag innerspår om jag har jämsides med dem till böjen, och det stämde 100. Så det, sen var det bara att åka. Jag hade en BMW-åkare bakom, men han åkte väldigt fint, så det var kanon hela tiden. Resultat då ifrån A-finalen i supernationella klassen. Lasse Larsson vann alltså före Jens Lundqvist, Ingmar Björn, Tony Kron, Magnus Krokström och Jan-Erik Ydre Falk. I följande tabell där vi ser att Lasse Larsson har kopplat ett grepp om ledningen på 60 poäng. Det är det för Ingmar Björn, Jan-Erik Ydre Falk, Håkan Andersson, Per Anders Johansson och Tony Kron. Finaldags i division 2, där vi har fyrhjulsdrivna bilar, turboladdade motorer, elektronisk trimning och ungefär 300 hästkrafter. Till A-final gick dessa sex förare: Stig-Olof Alfredsson, Mats Jonsson, Eivind Oppland, Ove Olofsson, P.O. Davidsson och Dan Rallykalle Andersson. Andersson hade sjätte startspår i finalen, innanför sig klubbkamraten, teamkamraten P.O. Davidsson. Ove Olofsson i startspår nummer 4, Eivind Oppland, norrmannen, startspår nummer 3, Mats Jonsson i startspår nummer 2 och i den röda Mitsubishin längst ut Stig-Olof Wolfridsson som fick välja startspår först och han valde det innersta. Han valde det snabbaste spåret här och kommer man bara iväg där så är det ju väldigt bra. Va? Men det är många som startar snabbt. Oppland är snabb, Mats Jonsson har varit snabb hela dagen, så det här blir tufft. Där är då starten iväg och Mats Jonsson i den vita Mitsubishi gör det med mycket bra start. Sticka kommer i för sig väldigt fint utifrån också. Mycket bra gjort här, både Mats och Sticka här, och det blir trångt för att här vill Davidsson vara med och skjuva på lite. Vi ser Oppland gjorde en förhållandevis dålig start som hamnar längst bak i fältet här. P.O. Davidsson i den gula Mitsubishi på tredje plats. Bakom sig har han Ove Olofsson och i en likadan bil framför sig Mats Jonsson. Vi åker med Eivind Oppland som alltså är sist i fältet. Har Rally Kalle Andersson närmast framför sig och där framförallt Kalle Ove Olofsson. Vi ser hur han svänger hårt. Han har inte riktigt den fäste man sa, men det går han förbi. Det, oj, oj, oj. Det var en stygg smäll.
Dan Andersson är det som trycker till ordentligt. Här får sig Olofsson en ordentlig tryckare utav Dan Andersson. Ska vi se om Offland kan ta sig förbi. Jajamän, det gör han. Avancerar två platser på en gång upp på en fjärde plats, Offland. Ja, och Theo Dagsson ligger trea här och han jagar frenetiskt Mats Jonsson. Stig-Olof har en liten ledning här, men det kan sluta hur som helst. Stig-Olof har fått en ganska ordentlig lucka till Mats Jonsson och P.O. Davidsson. Stig-Olof har ju faktiskt kört kanonbra hela dagen. Han har inte missat en enda start idag, så det är suveränt gjort av Stig-Olof. Evin Oppland kommer med bredställ i startkurvan och verkar ladda ordentligt för att försöka ta igen och knappa in på P.O. Davidsson som just nu då ligger på en tredje plats. Ja, vi ser också här hur Stig-Olof ställer upp på skogsvis. Han ställer upp på negativ uppställning här, så frir in riktigt i svängen, får runt bilen snabbt och det är verkligen en bilkörning nu på gång. Oppland kör ju betydligt snålare in i kurvan. Ja, men han kör understyrt han och de andra kör med lite sladd in i svängen och det går ju fortare, men det är lite osäker körning. Vi ser att Oppland nu är han med och vill vara med och kriga. Han är ju Europamästare och han är verkligen duktig att köra bil, men har han någonting att bita i? Två varv körda ut av finalens fem här, Oppland lite väl långt ut hör du. Ja, han är ute i kant och det är väldigt farligt där, för det ligger lite cement i kanten där och går man för långt ut så har vi sett idag att det får punktering på vänster bakhjul. Stig-Olof Wolfridsson i den röda Mitsubishi kör ju väldigt ostört i ledningen, liksom Mats Jonsson på andra platsen. Och så kommer då Oppland och däremellan P.O. Davidsson. Vi ser ju också då att Stig-Olof är bredast ut allihopa här och han har lite tid på sig nu så han kan utnyttja spåret här och behöver inte vara rädd för attacken ifrån Mats Jonsson bak. Men Mats är med. Och Mats åker på samma sätt som Wolfridsson med breda uppställ. Jajamän, det är två riktiga skogsåkare här och P.O. Davidsson faktiskt, han är mycket duktig och varit i skogen också, så han kan det där han också. Går lika bra att göra det på asfalt som på grus? Ja, det är klart, det är ju lättare på grus va? Men de här killarna är så duktiga att köra så de kan linda den här bilen runt en stolpe om de vill. En ordentlig lucka alltså mellan första och andra plats just nu. Wolfridsson ser vi här, Mats Jonsson där. Vi kastar oss ut på det sista varvet, det femte i den här finalen. Ja, här ser vi kan få en stilstudie på Stig-Olof kanske är i svängen hur han laddar och flyger över det där krönet. Det blir han av att fel höll. Och Mats går ut långt där och försöker hitta det där perfekta spåret. Där flyttar han ut lite grann och det är en till som flyttar ut långt. Det var P.O. Davidsson som flyttar ut långt där. Det gjorde han en misstag. Evin Oppland var direkt där fram och visade nog sen kanske kunde han trycka till ordentligt. Nej, han ligger fortfarande bakom, men han kommer här med ny attack kanske. Nej, det är någonting fel. Ja, det är P.O. Davidsson som har fått punktering på vänster framhjul. Det var därför han styrde dåligt i förra svängen. Evin Oppland tar vara på möjligheten och glider upp på en tredje plats. Nu vill han väl gärna vara med och nå dem i tätten här, men det kanske är för få varv kvar. Och han understyrer, han har stressat sin bil så däckarna börjar på släppa greppet. Det är för sent därför att Stig-Olof Wolfridsson går i mål som segrare. Han gör det före Mats Jonsson och norrmannen Evin Oppland. P.O. Davidsson kör i mål på en fjärde plats. Seger igen till Stecka. Grattis, Stecka. Och tack, det var jobbigt. Idag har du gjort fyra starter och vunnit samtliga. Ja, men nu var det riktigt tufft. Det var mycket proffskrammel in i första svängen. Jag såg att Mats hemman att det gick vägen som tur var. Mats, du jagar och jagar, men kunde aldrig komma ikapp. Nej, då, han åkte för fort. Det var ingenting att göra. Det är klart, det är knubbning i första svängen och sen var det väl ungefär samma avstånd då, men det gick inte att köra ikappen. Det gick bra ändå. Visst vill han vinna, men det är tufft. Stecka en värre vinnare. Ja, helt klart är det. Han har ju varit snabbast hela dagen, så att det är bara gratulera. Fin stämning i division 2 där Stig-Olof Wolfridsson kopplat ett litet grepp om klassen i segern idag. Mats Jonsson 2, Evin Oppland 3, P.O. Davidsson 4, Ove Olofsson och Dan Andersson 5 och 6 utan att gå i mål. Tabellen, Stig-Olof Wolfridsson leder före Oppland och Jonsson. Hallén, Davidsson och Olofsson därefter, men det är ju tätt i toppen som ni ser. Finaldags i division 1, den fyrhjulsdrivna klassen liksom division 2, men med turboladdade motorer och fri trimning. Vi har mer än 600 hästkrafter under huven. De sex finalisterna var dessa. Kenneth Hansen, Mikael Järnberg, Lasse Sällström, Tommy Kristoffersson, Per Eklund och Dick Wicksell. Dick Wicksell i spåret längst ut till vänster. Innanför sig Per Eklund, Tommy Kristoffersson, Lasse Sällström, Mikael Järnberg. Och närmast kommer han här i röd bil, Kenneth Hansen. Nu ska vi se vem som är startsnabbast här. Det kommer bli väldigt tufft. Oj, det går starten. Det är alla nästan lika. Kenneth har en liten ledning före Sällström. Här kommer de ner mot första kurvan. Här får Mikael Järnberg sig en ordentlig tryckare. Vi ska titta på det där inifrån Tommy Kristofferssons bil och ser ut på det här viset. Ja, Eklund kommer det på sidan och ger honom en tryckare i bakskärmen så han vänder runt. Sen får han en tryckare själv ut på Kenneth och så får det ut i periferin alla där. Trångt i första sväng och det här blev utan tvekan eftermiddagens mest omdiskuterade händelse. Här åker vi med Per Eklund. Ja.
som trycker till Järnberg. Ute till vänster kommer då Kenneth Hansen. Och efter den här behandlingen så blev Mikael Järnberg minst sagt upprörd. Det kanske var befogat, men han tar till riktigt kraftuttryck. Per vände ju mig, det är svart flagg egentligen. Så det är ju inte med ord om jag hade kört på den annan på kvalit eller om jag hade gjort, om man har gjort det på andra varvet vänt av mig så hade jag fått, så har han blivit svartflaggad, och det är ju även nu egentligen, så jag förstår inte vad de väntar på egentligen. Svart flagg för Eklund, säger Järnberg. Järnberg, ja, han ska ju inte få åka biltävling mer som han behandlade. Han gick fram och slog in hela framrutan med knytnäven, och så dum får han inte bli. Tävling är tävling, han har kört på mig så mycket så att skulle jag slå in ruta, det är gränsen, va. Då ska han inte ha licens om ni inte kan uppfösa som folk. Ja, man är ju fruktansvärt förbannad när det just händer. Då var både rädd och arg, och då gick jag för långt. Det kan jag lite erkänna. Det var tur att han satt kvar i bilen. Vilken jävla idiot! Efter allt tumult så blev det i alla fall omstart med alla sex ekipage på plats. Mikael Järnberg fick flytta bak en billängd efter tjuvstart. Ja, men han fick en tjuvstart och då får han flytta en billängd, och därför har han ett dåligt startspar här. Och det är ju Kenneth som tar starten där. Och det blir klubbning igen. Mycket händelserik start igen. Järnberg snurrar på nytt. Tom Kristoffersson är väl den som drar mest fördel av den här situationen. Lasse Sällström långt upp i vallen och klättrar. Ja, och där har vi problem för Sällström som tappar styrningen på sin bil. Kenneth Hansen blir runt knuffar, men han kan i alla fall komma fatta om han vill. Vi åker med Per Eklund som jagar Dick Wixell, och långt där framme är Tom Kristoffersson. Ja, det åkte Per om Dick ganska enkelt. Nu har han bara Tommy kvar här. Kan han fixa det, Per? Tommy fick ju ett idealläge efter den där smällen. Ja, det är ju så att Tommy såg att det kommer inte gå, va? Då hittade han den lilla luckan emellan staketet och de här bilarna som var inblandade i kollisionen. Per Eklund ligger alltså på en andra plats före Dick Wixell, och Kenneth Hansen som har fått grepp om händelsen och nu jagar Dick Wixell i Audin. Ja, han har nya däck här, och vi ser ju Kenneth tar in, och han har verkligen farten ut, för det kan bli vad som helst. Här passerar då Kenneth Dick Wixell, och han gör det mest gulflagg, och det där är inte lagligt. Nej, det betyder det att passerar man om med gulflagg, då betyder det svart flagg, och det är uteslutning hittills. Dick Wixell jagar alltså på en fjärde plats. Per Eklund är tvåa, Kenneth Hansen trea, såvida han då inte fick svart flagg för det där. Vi ser hur han kämpar fortfarande. Han vill vara med och kan komma upp till kanske en andra plats. Han är nära Per nu, men han laddar hårt. Han sladdar lite väl mycket för att hitta det där perfekta spåret som han måste ha för att åka ikapp Per och Tommy här. Tommy som har fått en ganska ordentlig lucka ner till Per Eklund i Saben. Kenneth Hansen däremot har ju fått väldigt bra fart på Citroën, och nu är han faktiskt i kapp Per Eklund efter två körda varv. Vi flyttar fram till det 50 och sista varvet, och ställningen är precis densamma. Järnberg står kvar på startsträckan efter att ha fått stopp igen på det första varvet. Här har vi en fight nu, så bara den, och nu är det på gång här att Kenneth kommer att gå an Per. Det är inte många sekunder, han försöker alla luckor som finns. Däremot har Tommy Kristoffersson lyckats behålla avståndet ner till andra platsen som besitts ut av Per Eklund i det här läget. Vi ser också den skillnaden mellan Saber och Citroën, att det går fort, en del går in i fort i svängen och Saber går lite snabbare ut. Intressant. Det är inte alls de uppställen som vi ser i Division 2. Nej. Det här går som ett snör, och det går verkligen laddat. Vi ser lite understyrningstendenser, och däckarna börjar få bli varma nu mot slutet på heatet här. Så att de har svårt att hålla det idealsvaret, även de här. Vi är framme vid den sista kurvan, och emot mål går Tommy Kristoffersson som segrare. I mål före Per Eklund och Kenneth Hansen. Tommy Kristoffersson som haft en ganska motig säsong tar sin första seger i SM i år. Det är skönt faktiskt. Det var mycket karambolage innan vi kom iväg idag. Massa tur hit och dit, och det var lite påskriksdag. Så det var så lagomt uppstressad innan vi kom iväg. Men sen så tyckte jag det skipades lite rättvis ändå. Jag tog första starten. Det var en massa bråk i första svängen. Jag ledde och fick en rödflagg. Det känns ju hårt naturligtvis, va. Och sen fick jag ta den här starten också då och kom iväg först. När de körde ihop i första svängen, så att det känns otroligt bra. Härligt. Tommy Kristoffersson vann alltså A-finalen före Dick Wixell. Kenneth Hansen och Per Eklund fick båda svart flagg och diskvalificerades. Mikael Järnberg 3 och Lasse Sällström 4. I tabellen leder Lasse Sällström före Mikael Järnberg och Per Eklund. Se så tätt och jämnt det är i täten. Kenneth Hansen, Tommy Kristoffersson, Dick Wixell 4, 5 och 6. De tre segrarna i respektive klass. Till vänster Lasse Larsson. Till höger Stig Olof Wahlfridsson, och i mitten Tommy Kristoffersson.